Ya, men sum faktorian di seketika pu O dari 3x sama saksom 3 multiplisar med x. Sen vi har vi 5 x upphöjt till 2 sama saksom 5 multiplisar med x multiplisar med x. Så vårt gemensam faktor är x. Där. B dari 8a upphöjt till 2. Så har vi 4 multiplicerat med 2 multiplicerat med a. Multiplicerat med a. Sen har vi 5a. Det är 5 multiplicerat med a. Så vår gemensam faktor är a. C har vi 7 xy är lika med 7 multiplicerat med x multiplicerat med i. 4i är ju 4 multiplicerat med i. Gemensam faktor är